ett vanligt live som av strategiska skäl har lagts på exakt samma helg som begavs. Tyvärr. Viking Fantasy, den bredaste av alla genrer, på ett nytt liveområde. Där uppe har ni det strax norr om Göteborg. Har just förhandlat klart med en markägare som långsiktigt vill släppa ett ställe med två sjöar, massa kalhyggen, skogar och en äng och massor med vägar, fantastiska vägar. Och det här är 150 hektar och vi får göra vad fan vi vill här. Jag har just fällt 30 träd. Är det någon här som har motorsåg? Jag talar nog till er mest i egenskap av potentiella medarrangörer och möjligen några professionella liveare som vill sätta tonen och vara ledare in live och sprida livesinne. Det kommer mycket nybörjare på det här. Jag tror det är 50, en ungdomsgrupp på 50 som kommer in, som jag måste lära att inte boffra kull utan faktiskt göra det lite bättre. För enkelhetens skull för arrangör och deltagare så är det nordisk mytologi det baseras på. Tidigt viking. Så det är väldigt lätt att läsa på. Och naturligtvis Sagan om ringen trycker vi in här. Så att det finns det gamla... Ja, han hittade alla sina mytologiska element där i den nordiska mytologin. Orsarna kan jag förklara sen. Det kommer alltså vara en kampanj och det kommer bli mycket nybörjare. Så jag behöver lite hjälp att faktiskt höja kvaliteten på det här. Syftet är att... Har inte en minut kommit upp ännu? Att få in mycket nybörjare. Och den här jutesäck-varianten kommer att finnas. Mycket stöd, mycket idéer, mycket quest och grejer för en nybörjare som vill komma in. Det räcker väl. Man kan ju prata hur länge som helst om sånt här. Så om det är någon som känner att han kan ta en ledarroll, kanske hålla lite workshops i livesinne och snyggt poffer, säkert poffer, så kan jag säkert fixa fram lite pengar också. Kan jag göra. Det var det hela. Jag lämnar över till evakueringsplan. Tack för mig.